ska jag berätta lite grann om den här våningen. Så här gör jag varje morgon. Jag har lagt penslarna i olja för att de ska hålla sig över natten. Sen har jag då som den här färgen. Den har den gröna. Och den här. Den har den andra gröna. Så om du tittar här så lägger jag ner på sin plats här. I pensellådan. Vinstförråd för några år sedan. Jag har den här. Det är anledningen till den här stora målningen. Det är den här. Kom, följ med. Här ser man ju profilen. Hur den växer ner i marken. Gubben som står där. Man ser ballongen. Och vad heter det? Ja, den där gången. Kroken, tack. Och här ser man en måne och någon sorts horisont bort. Men vad är då det här? Det är så här, här den här målningen, här målar jag akryl. Jag tycker det var helt fascinerande att måla den här målningen. Och sen kan man fråga, varför målar jag inte på den här? Jo, för jag hade köpt en duk som var till för oljefärg. Jag ville lära mig att måla olja. Och så började jag här. Och jag blev helt perplex. Jag kunde inte måla i olja. Jag kunde måla akryl men inte olja. Så jag bara spände av den här från duken. Och den har blivit liggande i 40 år, den här jävla duken. Sen upptäckte jag den på vinden. Så tittade jag bara och tänkte, det här har jag tänkt måla länge. Kanske ska jag göra det. Nu har jag ändå målat olja i, vad är det? Ja, 40 år. Nu kan jag väl lite om oljemåleri, tänkte jag. Och så... tog jag den och tecknade upp den här istället. Profilen, ögat, ballongen, kroken, här. Slingren. Först var det ett höghus. Jag växte upp i höghus på Fregattvägen i Bodab först. Och sen flyttade vi till Rudboda. Och så tänkte jag, nej, det ska bli en väg bort. Höghuset. Och så slingrar det sig bort och hela himlen väcker sig ju och kommer upp till en ny horisont.
Här har vi första horisonten och en himmel. Sen kommer en horisont till. Bohuslän. Vårt sommarparadis. Här är vägen när vi åkte så små. Till Gullmarsfjorden som är här. Lysekil ser man där borta. Det är en dröm. Det är en måne som... Det är en dröm om någonting förlorat. Och det här är vår klassiska vy av Stumpeskagen som går ut där den där ön. Ja, det är en speciell måning. Men nu ska jag fan måla lite extra här så det där ska fixas. Du ska ha min pensel här. Eller din palett. Så ser den ut. Till palettmedium. Ska jag välja en pensel? Jag tror den här kan bli bra. Det här är lite färg från igår som jag så fortfarande lite blöt. Jag ska berätta lite grann om den här målningen. Den är ju från Bohuslän. Vi är mycket i Bohuslän på somrarna. Här är min dotter Josefin som mer eller mindre har vuxit upp på duk. Hon har varit sedan hon var liten till nu är här. Här är jag väl 18, kanske 19 år. Och hennes kompis Lena spelar gitarr. Hon spelar ukulele. Då har sina klänningar på sig. Och jag tar upp dem på Kvarnberget i Fiskebäckskil. Med underbar milsvit utsikt inåt Gullmarsfjorden här. En härlig, tänker jag, två feminister som liksom vandrar fram genom livet och är med om den nya tiden. Den nya tidens kvinnor, feminism på väg framåt. 2.0, kanske 3.0. Vinden, förändringens, den härliga vinden, för och framåt, det fladdrar i klänningarna och i håret och månen tonar upp sig. Tänkte jag prata om en annan måning, när Josefin var lite mindre. Ups, skulle jag säga. Ups. Precis, gjort nu. Den blev klar för några dagar sedan. Jag ska prata om den här målningen istället. Och så, som jag tänkte ha med på utställningen i Lidingö stadshus. Apropå att Josefin växte upp på duk på ett sätt. Här är hon ju 3 år. Kortklippt hår. Många trodde hon var kille ett tag. Och här sitter jag, pappan, och skyddar henne, kanske man kan säga. Det här är på väg till dagis. Hon har overallen på sig, men här har hon fortfarande sin, där på vintern, fortfarande sin tröja bara. Hon ska sen få på sig overallen. Jag är här en av de här nya papporna som är pappa föräldraledig. Och tillsammans så bildar det här ändå en sorts trekant. Som en klassisk kompositor.
Madonna-bild jag hade. Det här kanske är en Madonna-bild med en kille, vad vet jag. Och hans älskade dotter. Och precis som jag berättade om är Blue Eyed. Och även den här andra målningen här. Skylt att ta hand om barnen handlar det här. Okej. Och sen så kan vi väl gå och bara titta här på den här målningen också. Den ska också vara med, tänkte jag. Hon heter Freja, eller på att säga. Hen heter Freja. Det är en kompis till Josefin som hon lärde känna på Södra Latin. Hen, Freja, satt här hos mig. Jag målade henne. Det här är från foto jag tog när hon satt här. Och så målade jag henne. Och hen är icke-binär. Och väldigt duktig konstnär. Väldigt duktig fotograf. Sigurd är så underbar profil. Kraftfull, intressant. Så rakat huvud. Och lite flamboyant klädsel sådär. Ja, inspirationskälla för många. Hon har väl... Hur många kan det vara? 50 000 följare på Instagram. Mina samtida målningar som är från bara ett år tillbaka. Och det är den här målningen som är en flygplansvy när jag var på väg till Helsingfors. Ser ni vad det här är för någonting? Det är inte alla som ser vad det är. Det här är flygplansfönster. En rolig form. Lite udda form kanske. Som kommer in. Det är bara kolsträcken kvar. Det är ungefär som här. Jag lämnar den här kolsträck. Och lite fragmentariskt sådär. Men ändå man ska förstå bilden. Och sen så det här väldigt realistiska målat efteråt här. Jag är på väg över från Bromma flygplats och till Helsingfors faktiskt för att måla ett porträtt av en vd på Wärtsilä. Och då plötsligt så ser man ända ut till havet. Det är ju fascinerande. När man förstår, det känns ju som att Stockholms skärgård är jättedjup. Alltså än så ser man havet långt där borta. Det gillar jag. Det är vad jag är fascinerad av. Många undrar ju, det är ändå kul att veta var är det här någonstans då. Här är faktiskt Lidingö. Här är Mölna. Här. Här är en del av Djurgården. Blockhusudden. Fjällholmarna, här är Värmdelandet och den här Värmdeleden som går ut här. Här är Kummelnäs och Norra Langen, Gustavsberg, Saltsjöbaden, Fisksätra, Hemmesta och hela vägen ut här. Och sammantaget sen så finns det en magi över hur solens strålar träffar ytan och bara skapar någon sorts överjordiskt ljus nästan. Man anar solen här uppe. Det blir ett optiskt fenomen i luften som jag bara, kan man säga, har hittat på. Det fanns inte där egentligen, men jag tyckte det var så härligt. Och jag har gjort, vad är det, 5 målningar i det här formatet som är högt uppifrån med en vy över staden. Och en av dem hänger i Stockholms stadshus. Det kan vara kul att se. Gå dit och titta i rådskorridoren. Då är liknande vy fast över Södermalm. Och sen bort mot, ja, över hela Stockholm. Så, men det här håller lite mer återhållen färgskala. Jag tänkte att det ska vara liksom mer nästan svartvit färgskala. Och lite mörkare. Det behövs som en ton i liksom... oxgrytan, att det inte bara är för ljust som det är här. Här är väldigt ljusa färger och blått och så. Så jag tänker mig hela utställningen här. Och då är det, behövs det någonting som ett basakkord. Som sitter innan de här piccoloflöjterna kommer in. Och läggs till. Så. Och sen så är det ett kärt tema för mig. Det är havet. Ljuset över havet. Här står jag och jobbar hela dagarna. Och nu inför den här utställningen så har jag ju tagit tag i det gamla. Och här har vi då... Vad är det här för någonting? Den gamla grejen jag har gjort som jag har låtit printa ut på canvas.
Alla de här fyra är från 70-talet på Lidingö. Här är min kusin Sebastian från Paris. Jag har tecknat av honom från ett foto de hade framme i Paris. Jag tyckte det var så fint att han hade så här nästan som putt i blåbärsskogen. De ser ut som blad, en bladpojke. Och allt det här tecknade jag upp i blyerts först. Och sen hade jag i blyerts, så började jag ta en tunn liten tuschpenna. Och prick, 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 prick. Jag satt och prickade hela kvällen på Jägerstigen i Rubo. Och bara ding, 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 ding. Lyssnade på Frank Zappa, Supertramp, Genesis, David Bowie, massa sådana Beatles. Inte minst den vita älpen. Ja, och sen så tyckte jag det var så fint här då med fingret som hålls på den lilla barnets hand. Och sen så drar det ner en rullgardin. Ungefär som att här är den snygga fasaden på det lyckliga barnet. Men vad finns under? Och barnet behöver mycket trygghet. Och bakom det här så var det då en rymd av moln. Säg det, ja, det blir bra för en 17-åring. Kan man inte tycka det? Den heter Blue-Eyed. Landegren 75. Den här var på baksidan av Gångsätra skolas skoltidning. Södersnack. Jag var så jävla glad för det. För min konst fick ena spridning. Alla elever hade den där och de pratade om den. Och så här. Den här var också på Gångsätra skolas skoltidning. Det var från början gjorde jag bara så här. Jag skulle göra till skoltidningens vi hade Gångsätra skolan en skitlarv med en kul grej. Glasögontävlingen. Och Clary Lundman och Henry Dus och ja, Lotte Sylvander kanske, Anders Örström, massa andra som fixar det här, om jag nu minns rätt. I alla fall. Och då eftersom jag gjorde det tillsammans med Marika Feinsilber, layouten till Södersnack, skoltidningen. Så skulle jag, och sen så när jag hade gjort så här långt, jag la ut de här glasögonen på bordet. Här ser man ju den starka lampan jag hade som ju skapade skuggan här. Och då ser man hur den speglar sig där. Tänkte jag att, men tänk om jag gör ett mun med väldigt glansiga läppar. Och sen så gjorde jag också en tår. Det finns ju inga ögon här, men ändå kommer en tår. Och så bara vitt runt omkring. Det var lite så här, eller väldigt surrealistiskt på något sätt. Lite typiskt 70-tal kanske man kan säga. I alla fall, och här har vi min, av de som känner mig vet ju vem det här är. Jag var ju med på Lidingösalongen 1976. Alla de här tre var med på Lidingösalongen 1976. Då var Lidingö stadshus ett år gammalt. Nu kommer de tillbaka. Det är lite kul. I alla fall för mig är det skitkul verkligen. Här är min pappas profil i alla fall. Den var med i Lidingö tidning den här. Som enda, om jag minns rätt, konstverk, målning från teckning från Lidingösalongen det här året. Det var Göran Brunius och gud alla, vilka var det mer? Vad heter Dan Evensens pappa? Björn Erling Evensen, många andra var med. Eva Lange och sådär. Så det här var med. Och min pappa var i tidningen, då stod han vid sin profil så här bredvid. Det var väldigt likt honom den, Niklas Landegren. Och här tittar han i ett härligt sommarljus ner på någonting. Vadå? Jo, men det är ju samma väg egentligen som går mot Bohuslän. Den här vägen går ju ner till fjorden, till Gullmarsfjorden och solen som är ner där. Först tecknat i blyerts, sen prick, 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 prick. Och det tog sån tid. Och hemma hos mig drack te och så satt jag och prickade medan vi satt och pratade så här. Många kompisar såg mig hålla på med det. Ja, så det var ju en stor, verkligen stor glädje. Jag blev sjukt glad när jag kom med på Lidingösalongen 1976. Och det här var då en lite tidigare grej från 1973. En popteckning. Så här höll jag på innan jag liksom började göra mer realistiska grejer. Här står det. I want her. Står det her någonstans? Ja, det ska stå här. Och här står det brain. Så utöver det här. Washed. Brainwashed. Jag tyckte alla de vuxna var hjärntvättade.
fattade ingenting. Som tonåring fattar man ju allt. Det är inte så. Eller? Och så barnet återigen, som behöver skyddas. Handen, det heliga barnet, tyckte jag då. Liksom det här barnet som behöver ta som hand och skyddas. Jag spelade mycket golf och jag var väldigt barnslig. Fjoff, står det här. Och här var från någon krokigrej jag hade gått i Härsby skola. Så tog jag en sån och gjorde det lite popaktigt med den tidens typiska sätt att göra det glansigt, kan man säga. Ja, så massa optiska fenomen. Så här, centralperspektiv som man tränar på. Och den där grejen bakom här. Och ögat som tittar. Ja. Ska jag berätta om det här i den våningen? Som var då från när jag fick mina första akrylfärger. Jag säger akrylfärg med en sån underlining för att plötsligt så, som en ung kille som har hållit på och målat med vattenfärg som det heter hela tiden, ingen täckande färg. Nu plötsligt med akryl, täckande färg, plötsligt så kunde jag måla, bara från en dag till en annan, nästan ganska realistiskt. I det här fallet surrealistiskt. Jag fick de här akrylfärgerna på min 17-årsdag av min kära mamma Kristina Landergren. Och jag började genast måla jättemycket till min flickvän Pille som gick i min klass i Gångsättarskola i tredje ring. Det här var andra ring förresten. 74 i alla fall det var. Och då så varenda målning jag gjorde till henne, gav jag till henne. Den här är hennes, jag gav den till henne. Och här så hade vi då gamla tiders telefoner. Alla ni som är tonåringar idag, ni fattar inte vad det här är. Det saknas ju någonting här. Nummerskiva, man slog numret. Man gjorde inte så här, man slog numret. Vi till exempel hade 08-765-7758. Det sitter ju. Eller hur? Vi kommer ihåg våra nummer. Vilket ju ingen gör idag. Hur som helst, det här saknade nummerskiva som var lite mystiskt. Hur kan off-kontakt? Och de här lurarna hängde ihop. Ser du det? Ser ni det? Va? Så man ringde direkt till och Pille och jag, vi bara pratade med varandra. Vi gick i samma klass, men vi pratade i långa samtal. Och den ljuva musiken som kom, som rann ut, som bara ut ur telefonluren. Bara, så här. Och ett underbart landskap bakom, inspirerat av Salvador Dalí. Han hade just haft en stor utställning på Moderna Museet. En fantastisk utställning. Jag var ju superpåverkad av honom då, som tonåring förstås. Så jag la in ett liknande sånt landskap och här, kom lite närmare, så går ju några, det är Pille och jag som går här ensamma i världen. Och så målar jag in också ett par ögon. Jag hittar dem i en gammal tidning. Någon ska titta här på det som sker. Ett sanningsvittne. Någon som ser rakt igenom mig. Rakt igenom samhället och världen. Genom föräldrarna. Genom allt som man tyckte hyckleriet med vuxenvärlden och det där. Ni kände igen det. Sanningsvittnen. Så jag gav den här till henne. Jag cyklade i Lidingö natten hem till henne. Både på Järpstigen och jag på Jägarstigen. Sådär, underbart. Sen så går vi där i korridorerna i Gångsättarskola. Så plötsligt så säger jag till Pille, ögonen. En kille som är där. Det är en kille som står där, en liten kille i nian. Ögonen, säger jag, han tittar på mig. Men fan, är det där i trean som plötsligt stirrar på mig? Ögonen, säger jag till henne. Igen, hon säger, ja, det är ju som ögonen i målningen. Det visar sig att det är Micke Nyqvist. Mikael Nyqvist, skådespelaren. Som jag blir bra kompis med. Vi umgås, vi är i samma gäng. Vi festar, det händer massa saker. Sen, då visste vi, ja, han blir ju en jättekänd konstnär på ett sätt. Skådespelare, författare. Sorgligt, väldigt tragiskt. Gick han ju bort för 3 år sedan. Hemskt verkligen. Men, vad tänkte jag säga med det här? Jo,
Det var ju så fint när jag fick hans böcker. Han hade signerat till mig så här, dansa för oss. Och så öppnar man där. Från ögonen står det där i försättsbladet till Fredrik, min gamla vän. Jag tycker det var så fint. Tänk att det blev så av den här målningen. Hörrni, tack för att ni orkar titta så här jäkla länge på allt det här. På att höra mig prata så här länge. Nu ska jag sluta. Hoppas att ni fortsätter titta på utställningen ännu mer. Vi hörs och ses. Puss, puss.